morgon och välkomna till en ny dag. Idag så är det faktiskt en väldigt, väldigt, väldigt spännande dag eftersom vi ska ut med en båt på en heldagstur. Och vi ska snorkla ute i de stora, större reven liksom, för här är det ju inga riktiga rev. Och så ska vi förhoppningsvis också se hajar och rockor. Så är du taggad? Alltså jag är så taggad. Så vi snorklar med hajar och rockor i båda våra. Det är inte... Vi såg till och med en haj igår utanför vår bungalow. Så, och vi har sett några rockor också. Men nu ska vi egentligen få simma med dem. Och jag är riktigt taggad. Okej, så nu är vi hemma igen från den här snorkelturen. Och jag ska inte, här var nu bland det absolut bästa jag någonsin har varit på. För dels, vart börjar vi? Så vi började på morgonen och sen så åkte vi ut till revet längst ut vid, det var typ bredvid en pärlfarm och sen så precis där revet bryter, så det var lite djupare. Det var roligt att han sa skulle vara jättedjupt. Det var inte jättedjupt, men det var djupt i alla fall. Och där skulle vi se hajar. Så där såg vi black... Vad hette de? Black tip reef sharks. Där såg vi black tip reef sharks. Och så såg vi lemon sharks som var lite större. De var de coolaste tyckte jag, för de var stora. När de typ så här, de simmade mest på botten, men de kom upp lite. Och när de kom upp, Då var man inte så kaxig. Och sen så var det massa black tip reef sharks. Och de är bara lite mysiga tycker jag. Alltså, jag känner att nästa gång så vill jag, när jag ser liksom en haj, för jag vill se en stor jävla haj. Men det var kul, jättekul att simma med dem. De liksom mind their own business och sådär. Så det var rätt nice. Han matade dem. Så det var också kul. Och sen efter det så åkte vi snabbt vidare till egentligen det de brukar, att man åker och ser hajar, sen rockor och sen alltså, lite trev med mindre fiskar. Men när vi åkte förbi där så var det så mycket folk. Så han bestämde att vi skulle åka och simma med de vanliga fiskarna först. Vilket var nice, det började regna då, men det var typ ganska skönt också. Och det var jättefint. Vi såg en muräna. Det var så roligt för att innan vi åkte ut så sa de att det finns very big eel. Very, very big eel. Och jag bara, herregud. Jag tycker ålar tycker jag är lite obehagliga. Men det var ju en muräna då. Och den var stor. För att jag såg den inte när den simmade ut. Men Jimmy såg när den simmade ut. Och den var tydligen, alltså... Hur lång sa att den var? Typ 2 meter. Ja, han sa det för att den var väldigt, väldigt stor. En grönen. Och sen så fanns det en massa andra fiskar där också. Sådana som finns här där vi bor också. Men ja, det är alltid kul att snorkla liksom. Och efter det i alla fall så gjorde vi höjdpunkternas dagens absoluta höjdpunkt. Det var då vi snorklade med rockorna.
Och jag har aldrig gjort det i hela mitt liv förutom när jag såg den här rockan i, utanför Huhine. Men det kändes mycket bättre idag eftersom vi dels hade hand med oss och så matade vi dem. Och jag sa, wow. Först och främst, de är så mjuka. De är som typ skumgummi. Och sen kom de på så nyfikna och så bara simmade dem. Och han sa att om man vill klappa dem sen när de kommer upp till en, ska man klappa dem på toppen. Det är helt okej. Men inte under, för det här är ju munnen. Och sen så matade han dem och då kom de typ upp här på han. Och så klappade han på nosen, så skulle man klappa dem så här. Och ibland när man så här simmade så bara kom de upp till en också. Så här. Vem som typ touchade mig på benet och bara... det var skoj. Och ja, sen sa han också att de har sina svansar. Men han sa att de sticks inte. Men att om de kan liksom nudda den med svansen. Men det är inte farligt någonting. Det är bara typ att den är ganska hård. Så det är... Alltså det är väl mer det, men den är inte farlig. Och så var det en som vi såg också, han hade ingen svans. Och det är tydligen för att när de äter så fightas de med hajarna. Då har den blivit avbiten. Men ja, det är väl i alla fall alltså höjdpunkten på resan typ. Det var så kul. Och sen efter det så åkte vi till en motor som uppenbarligen är samma motor som vårt hotell faktiskt ligger på. Men en bit bort, så det här är en ganska stor motor. Och så åt vi lunch och fick typ lära oss med sån här coola band med palmblad och ja, allt mer. Och det var, alltså jag kan, om man någon gång är här så kan jag verkligen rekommendera att åka med han, Rosto heter han, Big Sky. För att det var verkligen, han var jättebra guide, vi var en jätteskön grupp, vi var inte så många, vi var typ 9 pers. Och verkligen topp. Oh, det har varit så kul idag. Men nu måste vi nog vara lite i skuggan. För vi har varit i solen hela dagen. Vi har ju smört in oss sömmen ändå. Och sen, ja, kanske vi snorklar lite mer. Men jag ville bara säga att den här dagen har varit amazing.